Hallå, Johan Edfors här. Står på hål nummer 11 på Hills. En liten match mot Pelle Edberg. Vanligtvis har jag slått en hybrid ut här och bara lagt upp med kort om bunkrarna. Men det är ju match nu, så jag får knäcka Pelle och slå en drive upp här vid grikant. När jag ska slå en drå drive här, då siktar jag lite högre med kroppen och försöker se till att axlar och höfter verkligen är lite stängda. Och sen så gillar jag att ta i lite. Då brukar jag bli lite drå. Har du valt? Jävla bra med.